krockar de rejält i mittzonen. Och det är Flanagan som blir liggandes på isen och har ont efter den kollisionen. Det var alltså en kollision med Jesper Jensen. Och nu diskuteras det mellan de fyra domarna också. Ja, han är groggy, Flanagan. Vi ser på det en gång till här. En kraftig smäll han får i huvudtrakten. Det är alltså Jesper Jensen. Som är... Färjestadsen 14, 5 minuter plus game misconduct charge. Ja, han åker då ut, det är beskedet. Och det är rejält också. Jesper Jensen. Och här ser ni det en gång till.